Jag har ju fått förfrågan och äran att få lov att berätta lite om hur det hela började, om vad det fanns för skäl till det och lite grann vad det har lett till. Så okej. Tänk er att om vi inte hade några säkra eller vettiga namn på folk, hur skulle vi då kunna kommunicera om dem, hålla reda på folk och så vidare? Precis så är det för en hel del organismgrupper, en hel del av våra medspelare här i naturen. Och det var i synnerhet så då kring millennieskiftet. För att om vi inte menar samma sak, till exempel, om vi inte har namn eller inte menar samma sak med ett namn, så har vi ju stora problem att kommunicera kring arterna. Den mesta biologiska forskningen skulle vara meningslös om inte alla som beskriver vad de har uppnått eller försöker läsa in sig på saker menade samma sak med ett artnamn. Men om man inte håller reda på, kan hålla reda på också vad som har skett med vad det här namnet har stått för, om det faktiskt tidigare har haft ett större artkoncept så att man har splittat arten, eller om man har slagit ihop den, eller om man inte har något namn alls, så är det jättesvårt. Och det här går ju igen, det här problemet, inte bara i forskningen utan på många håll i samhället. Jag menar, vi har rätt omfattande lagar och konventioner i form av artskyddsdirektiv och eller artskyddsförordning och art- och habitatdirektiv och så vidare. Är man inte klar över vilka enheter som är nämnda där, så då blir det problem. Och det där gäller en hel massa andra saker. Och tittar vi på det generella läget kring artkunskap kring millennieskiftet, så hade vi väldigt dålig koll på vilka arter som finns i landet. Det fanns i spridda publikationer och sådär. Litteratur för att identifiera arter i många artgrupper var vi helt beroende av utländsk litteratur som kunde vara gammal och som innehöll inte bara gamla namn, utan det var svårt att veta vilka av arterna som fanns med i den där franska bestämningsnyckeln som också finns i Sverige, och vilka arter som finns i Sverige som inte fanns med där, och så vidare. Generellt så var det, skulle jag påstå, ganska stor biologisk analfabetism i samhället. Skolorna hade för länge sedan gett upp hoppet om att lära eleverna att skilja ens på de mer triviala arterna. I vissa kretsar var det till och med fint eller chict att raljera över att man inte kunde skilja på gran och tall eller talgoxe och blåmes. De som kunde det och sysslade med sånt ansågs vara lite kufar eller nördar och sådär. Vi hade under en lång period en kontinuerlig förlust av experter på arter, framförallt då inom universitetsvärlden och museivärlden. Och det där hängde ju ihop med att universitet och forskningsfinansiärer inte var och fortfarande inte är kapabla att stödja den här typen av verksamhet inom ramen för sitt vanliga uppdrag. Eftersom det bygger ju på att man forskar eller sysslar med sånt som är inne just nu och gör det på en spjutspetsnivå och publicerar stora mängder i högrankade tidskrifter och sådär. Taxonomins kontinuerliga jobb med att utreda arter och sådär, det passar inte in i det mönstret. Det är mer av en infrastruktur för annan forskning. De biologiska museerna med deras väldigt viktiga referenssamlingar var också på väg att läggas ner på flera håll. Eller till och med man diskuterade att i något fall flytta dem utomlands. Man hade inte pengar för att huvudmännen valde eller kunde inte lägga några pengar på dem. Allt det här diskuterade ju biologer ganska mycket. Det var ju känt bland biologer och många var väldigt frustrerade. Nu ska vi se. Och en gång på en fest i november 1999 vid Uppsala universitet så kom Fredrik Lundqvist då vid
Uppsala universitet och jag vid Artdatabanken träffades och småpratade, konstaterade precis de här grejerna. Men tyckte att nu är det med sju på tiden att försöka göra någonting åt det här. Och Fredrik han föreslog att ja, vi borde producera nationalfauna över Sveriges alla djur på svenska. Ja, jättebra idé, men vi måste ju också få med växter och svampar. Och vi insåg ju snabbt att för att kunna göra sådana kompletta floror och faunor på svenska så måste det till en massiv inventering och forskningsinsats först för många grupper. Och jag påpekar också att utan levande museer så kommer vi inte att ro i land ett sånt här projekt. Eftersom de är så viktiga för inte minst referensmaterial. Så vi bestämde där på stående fot att vi skulle träffas senare och börja diskutera möjligheter kring det här. Och det gjorde vi och började dra upp stora drag kring hur ett sådant projekt skulle kunna se ut. Och vi diskuterade vem som skulle kunna vara huvudman för ett projekt av den här ganska stora digniteten. Vi funderade över Uppsala universitet, vi funderade över Riksmuseet. Men landade i att Artdatabanken måste vara den bästa plattformen så att säga. Vi kände det var nog störst chans att kunna få pengar, ordna pengar. Och Artdatabanken bedrev ingen egen taxonomisk forskning så att då var man lite mer oberoende av de forskande institutionerna. Så vi presenterade idén för Artdatabanken och dåvarande föreståndare Torleif Ingelög blev väldigt entusiastisk. Och sen så drev vi då under våren 2000 att utveckla planer på hur det här skulle gå till och hur vi skulle kunna få pengar. Jag satt då under våren precis med slutmanus till rödlista 2000 och jag fick in en skrivning där med förslag på det. Och den presenterade vi på Flora Faunavårdskonferensen i maj där 2000 där dåvarande miljöminister Kjell Larsson var närvarande. Han hade dessutom bjudit in till ett ska vi säga, strategimöte från Miljödepartementet som han kallade Folk och Natur i paritet med Försvarsdepartementets Folk och Försvar. Där Torleif och jag fick möjlighet att utveckla tankarna lite mera. Och Kjell Larsson sa ja, jag vill ha en uppskattning av kostnader och lite mer detaljerat kött på benen. Så vi satte ihop en skrivelse som vi skickade till honom. Vi passade på att skicka den till samarbetspartierna i dåvarande regering, eller stödpartierna, Miljöpartiet och Vänsterpartiet. Och i synnerhet Miljöpartiet tände riktigt på den här idén. Det var ett par personer som drev frågan ganska hårt och dessutom utökade de idén till att gälla en generell satsning på biologisk mångfaldsforskning. Det vill säga pengar för mer ekologisk forskning och så också. Som då skulle fördelas av Vetenskapsrådet och formas. Och redan i med vårbudgeten 2001, alltså bara ett år efter i stort sett vi hade börjat dra i det, så fick vi besked om att från och med 2002 så skulle Artdatabanken få pengar till att starta ett artprojekt. Det var 10 miljoner de första två åren och 20 miljoner år tre. Det var ett treårigt anslag där. Och lika mycket till stöd för museerna som då initialt skulle handläggas av Formas. Och sen var det många miljoner för mer forskning om ekologi och liknande till både Vetenskapsrådet och Formas. Så vi satt igång att direkt bilda en ledningsgrupp till det här som vi kallade Svenska artprojektet. Där förutom tre nämnda herrar också, Anna-Greta Dyring rekryterades. Väldigt duktig vetenskapsjournalist, erfaren kommunikatör som bidrog oerhört mycket till att få igång projektet och så småningom också ledde det till bokmässa och Augustprisnominering och vetenskapsteater med mera.
Vi inom då ledningsgruppen drog upp en organisation, vi rekryterade en stab till Artdatabanken av olika funktioner. Vi anställde illustratörer och fotografer både internt och externt. Och så la vi upp då en årlig utlysning av stöd till taxonomisk forskning för dåligt kända organismgrupper. Och vi använde Vetenskapsrådets mall för hur forskningsansökningar ska beredas och så vidare. Vi inrättade en vetenskaplig kommitté av duktiga svenska och övriga nordiska taxonomer. Museistödet som sagt var de första tre åren var det Forma som beredde och fördelade det. Från och med 2005 fick Artdatabanken det uppdraget också. Och där tog vi hjälp av nordiska experter på museistöd. Där hade vi inga svenska experter för att undvika jäv. Vi satt också direkt igång med en kunskapssammanställning för att se var står vi nu vid projektets start. Vi gick igenom all tillgänglig litteratur, listade den, klassificerade den, tillgång på experter i Sverige internationellt på var och en av grupperna och försökte uppskatta hur många arter vi kände till ifrån landet. Och just det sistnämnda resulterade i en liten skrift, en förteckning över antalet arter där varje familj var förtecknad. Jag tror den landade på ungefär 61 000 arter av alla de slag, inklusive en väldigt grov uppskattning av bakterierna. Men alltså, strax över 50 000 arter flercelliga som vi hade att hantera, då kända. Den här sammanställningen, där klassificerar vi också litteraturen eller organismgrupperna utefter vad det fanns för litteratur om dem. Med tre kategorier, där de röda staplarna, eller staplarna här, de representerar hur många kända arter vi hade av respektive grupp, där insekterna sticker ut. Den röda andelen där, det är sådana arter som det inte fanns någon modern revision av i någon litteratur, så att säga. Den gula är sådana som det någonstans i den vetenskapliga litteraturen fanns pålitliga moderna revisioner som man kunde utgå ifrån. Och de gröna staplarna var sånt som var något sånär up to date och beskrivet i svenska, på svenska, i svenska böcker. Och som ni ser så är det ju insekter och övriga ryggradslösa djur och svamparna som de stora kunskapsluckorna fanns. Man kan uttrycka det här på ett annat sätt också och för att se hur vi tänkt oss förloppet. Här är hela artstocken till vänster representerad i någon form av hjul där det gröna är sånt som så att säga redan var beskrivet på svenska och klart. Det gula, det som det fanns tillräcklig vetenskaplig kunskap om men inte beskrivet på svenska. Det prioriterade vi, de grupperna prioriterade vi för att starta upp nationalnycklar. Och det röda är sånt som vi då prioriterar för forskning. Och vi använde den här kunskapssammanställningen som där vi hade prioriterat i en skala som underlag för relevans när man bedömde ansökningar till taxonomisk forskning. Och till höger så för målet som vi såg det att med hjälp av nationalnyckeln och kanske andra publikationer så skulle alla arter som gick att identifiera utan avancerad teknisk utrustning skulle vara beskrivna på svenska, det är det gröna där. Övriga som kräver riktig expertkunskap kanske och avancerad metodik skulle i alla fall vara liksom reviderat och genomgånget så vi visste vilka arter vi hade och vad de stod för och vad skilde dem åt. Grovt sett så la vi upp projektet så i ska vi säga tre delar plus stöd till museerna. Vi behövde initialt en stor inventeringsinsats där Artdatabanken själv drev en inventering på västkusten i Västerhavet. Riksmuseet fick i uppdrag att driva en inventering med hjälp av så kallade maläsfällor, framförallt riktad mot två vingar och steklar som vi såg var väldigt dålig kunskap om. Riksmuseet drev det ju tillsammans med Station Linné som man kan säga var utförare. Taxonomisk forskning
var då en väldigt viktig del att stödja så att vi kunde reda ut. Och det som kom fram här, den information som var användbar, användes, eller tänkte vi gå då in i nationalnyckeln till Sveriges flora och fauna. Och de biologiska samlingarna var essentiella i hela det här flödet för att både för att ta hand om det material som inventeringarna skapade, men också att ställa upp med referensmaterial för taxonomisk forskning och för till exempel avbildning i nationalnyckeln och så. Ja, det rullade på. Vi fick fantastiska resultat väldigt snabbt. Stort gensvar. Naturligtvis tittade länderna runt om oss med avund och flera funderade på att kopiera, och det gjorde Norge som startade ett norskt artprojekt 2009. Och här den 9/9/2009 klockan 9 så undertecknade dåvarande norska och svenska miljöministrarna ett samarbetsavtal ute på internationellt vatten mellan Sverige och Norge under överinseende av kungligheterna. 10 år senare så hade Finland kommit med på båten, och då blev det ett nytt samarbetsavtal nu med 3 länder. 3 miljöministrar, Isabella Lövin i mitten där. Så nu sker ju det här utforskandet med gemensamma krafter i Norden. Vi hoppas någonstans att Danmark också ska komma med, men det ser än så länge mörkt ut. Sen måste jag ju nämna att vi fick ett hack i produktionen för 10 år sedan. Därför att då hade det blivit regeringsbyte och det blå blocket var väl inte lika intresserad av natur. Artdatabanken fick med 11 dagars varsel besked om neddragning med 10 miljoner till Svenska artprojektet. Då var alla planer uppdragna, verksamhetsplaner, medel var utdelade eller avsatta för forskning framöver, folk var anställda och så vidare. Så det blev som en chock. Dessutom tyckte man att vi inte längre skulle producera någon tryckt nationalnyckel. Det resulterade i att många tjänster försvann, både vid Artdatabanken och museerna. Och det var inte bara det att vi fick ett produktionstapp på grund av de här tappade pengarna, utan det ledde tyvärr till att det blev många tappade sugar runt om i Sverige, och inte minst vid Artdatabanken. Jag skulle påstå att hela Artdatabankens produktion gick ner under några år, för att det var många som mådde dåligt av detta eller tyckte det var jobbigt, och det blev mycket interna diskussioner hur vi nu skulle prioritera de pengarna vi hade och sådär. Sen efter regeringsskiftet så återfördes pengarna 2016, men skadan kvarstod ett tag till. Okej, hur är då läget nu 2022? Jag skulle säga att vara artintresserad, det är generellt mycket mer accepterat i samhället, och det är till och med okej eller riktigt bra av en artnörd. Vi har hittat flera tusen nya arter, varav en ganska stor andel helt nya för vetenskapen, även om inte alla är beskrivna än i vetenskapliga tidskrifter som tar tid. Vi har nu fått en praktiken komplett databas för Sveriges flercelliga arter, Dyntaxa. Så nu kan vi hålla reda på vad våra medspelare heter och vara överens om vad som är vad. Vi har fått nationalnyckeln och halvvägs också artfakta på svenska som fylls på efterhand. Vi har fått en fantastisk tillväxt av artkunniga. Och speciellt duktiga amatörer. Jag kan inte annat än häpna gång på gång hur många duktiga människor det finns runt om i landet som är amatörer i den bemärkelsen att de har ett annat yrke, men lägger själ och tid enormt mycket på att lära sig väldigt obskyra flyggrupper och svampgrupper och så vidare. Ja, obskyra, men som man inte trodde att icke-proff skulle kunna ta sig an. Och här har vi fått många, många bland annat Facebookgrupper där de här artkunniga hjälper varandra på ett helt fantastiskt sätt
i att komma rätt i artbestämningar och sådär. Detta har ju lett till en oerhörd kunskapstillväxt alltihopa. Väldigt mycket då har ju landat i artportalen när det gäller utbredning och förekomst, men också kunskapstillväxt hur man skiljer arter och det är också hur de lever och så vidare. Till stor nytta för naturvården, stor nytta för handläggande länsstyrelser och verk och så vidare. Också inneburit att vi har ett mycket bättre underlag för rödlistebedömningen. Och museerna lever fortfarande, de har till och med skulle jag säga fått en bättre status hos sina huvudmän. Vissa huvudmän börjar inse att museerna är en tillgång och det är viktigt att de får överleva idag. Generellt i samhället så har vi fått en stor efterfrågan på så kallade gröna biologer. Så folk som är kunniga om arter och ekologi. Så. Vi ser just nu en formlig explosion av nya verktyg baserat på genetik och AI-igenkänning som är väldigt spännande. Och allt det här är naturligtvis inte bara Svenska Artprojektets förtjänst. Det är mycket annat också, men jag skulle säga att Artprojektet har varit en katalysator i det hela och har varit en stor drivkraft, vill jag hävda. Så är vi då klara efter de här 20 åren, kan man undra? Ja, alltså fortfarande så har vi en hel del organismgrupper att reda ut taxonomiskt, vilka arter vi har, hur man skiljer dem och så. Artdatabanken fortsätter ju att satsa medel, utlysa medel till taxonomer att reda ut, men inflation och annat har ätit upp så att säga den relativa, ska vi kalla det, köpkraften där. Så här skulle ju behövas en boostning. Artprojektet skulle behöva få tillskott där så att man kan få fart på det stödet. Ännu mer fart. Vi har en bra bit kvar innan vi har information på svenska om alla arter i Artfakta. Det finns ju någon form av information om alla arter i Artfakta, men till exempel inte hur man skiljer dem och hur de ser ut och sådär. Och det är utrymme för mer om ekologi. Det här att vi nu får hjälp att identifiera och kvantifiera arter med genetiska och AI-metoder, det är ju fantastiskt. Samtidigt som det genererar stora mängder data som behöver tas om hand på något sätt. Och mycket av det där behöver Artdatabanken fånga upp. Och både utvecklandet och underhållandet av de här verktygen och information som händer tagandet, det kräver ju väldigt mycket resurser, mycket mer än vad man tror, att förvalta sådana här system och informationsflöden. Och slutligen skulle jag vilja säga att i den förändliga värld vi nu lever så måste man konstatera att Svenska Artprojektet är snarast än mer angeläget än när vi startade, trots att vi, även om vi nu har kommit väldigt långt på de här 20 åren.